Tja, solsteket. Nu ska vi med lördag här. Här är hur går det? Esjiboj, han är vår gud. Och fjortisarna suger. Krillebojskuk. Jag vet inte hur det går. Jag kan krillebojsk. Ja, jag skjuter samma vad det är. Okej. Har jag råkat pausa? Men jag kan inte. Det sitter här 90 grader. Och här är Kant. Orkar inte med. Fred du kan alltså. Okej, nu lyfter vi. Vänta, kom. Hur gör man då? Hur gör man? Tänk att du ska klappa dina händer så. Eller så gör du så. Gör så. Nej, men det var tråkigt. Ja, men du kan göra så också. Det viktiga är att du sträcker ut de här musklerna. Det är lätt med min invandrarträning. When you go down, Woo! So baby, don't worry, it's alright when they knock you down. Har du, är den på? Du ska göra ner den. Okej, alltså jag du trycker inte höjden i röven. Och jag gillar att trycka upp röven. Räven, en annan räv i röven. En annan röv. En annan rev röv. En annan räv rev röv. Räven ropade rakt. Ner med röven Freddy. Vi har plankan. Snören. Vad är det? Gör det. Du ska inte filma när jag gör. Kom igen, gör knälyft. Freddy kan. Freddy klarade inte. Kan Freddy eller kan hon inte? Det är ju frågan. Freddy goes why? Så nu lyssnar vi på finsk. Suomalaiset musik. Har du på den? Ja. Visar. Okej, nu ska vi ha upphopp. Alltså vi kan göra sån här sådär. Vad gör du upphopp? Janne och Freddy tipsar. Janne och Freddy. Hoppa ihop. Du bara Freddy kan. Maracco det. Ja. Morr. Nu är det riktigt fint. Morr. Vad fan Jenna? Jag går rätt. Vad fan lyssna. Jag bara Maracco. Freddy kan. Det är så jävla ont i handen. Freddy kan. Ja, Freddy kan allt utan att shaka över till sen då Freddy. Now are we back on 90 graders vinkeln här va? Nu är vi tillbaka till vi stoppar. Precis håller på som vacker gympasal vi har, vacker. Jag blir så röd. Du får filma så, annars blir det så här typ sned. Åh, så duktig det som kan vissla inte Janne kan. 90 grader. Nej, det kan. Janne kan. Jaha, nu ska vi byta. Lägger den under. Ja, det bara... Senare.
Ljusfärger. Filmade du? Ja. Jag bara... Kan vi göra runtgången här? Det bara... Vänta, nu kommer det. Vi bara... Inåt. Freddys runtdans. Typ så länge vi var här. Jag skojar, jag bara. Vi vill lära oss runtdansen. Man börjar med breda fötter, mjuka höfter. Som en gunga lite så. Vi bara. Sen sätter man igång med armarna. Mjölka kossan. Där. Den armen som åker upp. Ska upp den på den sidan. Jag vill sätta på det. Nu ska okej, Fredrik kan. Det gäller du inte alls där. Hade det inte varit så festligt då? Fredrik kan. Låna det lite. Just det, Janne måste vara med lite. Runka nu då. Janne, runka. Kom in. Men det där är enmans... Två hand på en hand. Jag suger också samtidigt. Vad sa han? Jag vet inte vilken låt det är. Runk. Där! Kolla på runkdansen. Jag kände kul. Fredrik kan. Fredrik och Jannes träning. Puss. Nu vänta. Nu ska vi köra typ sparkboll. Puss.